Vi fortsätter med förändringsfaktor och konstaterar här då att vi har en uppgift. I sjuan var Indira 150 cm lång. I nian var hon 162 cm. Hur många procent har hon vuxit? Och när vi nu ska ta och räkna på det ska vi då utnyttja förändringsfaktor. Förändringsfaktorn, förkortad FF i det här fallet, är ju samma sak som nya värdet delat med gamla värdet. Och i det här fallet så är ju då det nya värdet 162 cm. Vi delar det med det gamla värdet som är 150 cm. Och det här är ju då egentligen den vanliga beräkningen vi gjort tidigare, att andelen är samma sak som delen genom det hela. Fast vi har nya namn på det här då. Så att 162 nya värdet delat på 150. Och slår vi det här på räknaren så får vi det till 1,08. Vi kan se att eftersom den här är större än 1 så har vi en ökning. Och det känns ju rimligt, hon har ju blivit längre. Och när vi nu ska omvandla det här till hur många procent? Då tänker vi 108% är 1,08. Det är alltså samma sak. Så det nya värdet är 108% av det gamla värdet. Och det medför hon har vuxit 8%. Så i och med att det är större än 1 så har vi en ökning. Vi kan översätta i procentform 108. Då är ju själva ökningen till skillnaden mellan 100% och 108%. Så att det är egentligen 108% minus 100% lika med 8%. Och då behöver vi ju faktiskt aldrig räkna ut ökningen här emellan. Hur många centimeter de blir längre, utan det är bara att ta nya värdet genom gamla värdet så får vi förändringsfaktorn. Och den går ganska snabbt att tolka om till en procentuell förändring.